Rodrigo Abos, det är måndag och en riktigt häftig vecka här framför oss. 6-poängsmatch mot HV imorgon och sen Norrlands turné. Hur går tankarna inför kommande veckorna? Jag tror ganska positiva. Vi har börjat att bygga våra spel med bra saker i grundspel. Vi vinner mer närkamperna, vi spelar med mer energi. Så det är en roligt match imorgon hemma, 6-poängsmatch som du sa. Och sen en liten roadie med grabbarna också. Det är också roligt att ha den här tid tillsammans i den här laget. Ja, precis som du är inne på, mycket positivt den sista tiden och en skön seger i lördag såklart. Vad tror du det är som har gjort att ni har lyckats hitta de här bra sakerna? Jag tror vi hade många bra snack och långa snack och hur ska vi spela, men egentligen det grund som jag sa, det är energi, det är intensitet, det är fysisk spel. Jag tror vi har saknat på länge i den här säsongen, men nu har vi studsat tillbaka. Vi hade två bra matcherna mot Frölunda och Färjestad, tyvärr bara en poäng, men vi var bättre lag på lördag och vi har 3 poäng, så det finns som du sa mycket positivt att bygga våra spel på, men det finns också sakerna vi måste fortsätta jobba på. Och du personligen har kommit igång igen får man säga. Hur viktigt har det varit för dig att dels göra mål mot Frölunda och ny poäng mot Malmö? Ja, men självklart det betyder mycket att du fick någonting att från det jobbet du jobbar på och hjälper laget, och men viktigast är att vi tar poäng, vi vinner matcherna, så det är roligt att komma i hallen och roligt att spela när vi vinner. Det som du sa, det är en helt olika situation när du förlorar 3 i rad eller du vinner 4-3 i rad. Alla kommer med skratt i rinken, är redo att jobba och tävla och fortsätter att bygga våra spel. Ja, men precis som du säger där också, hur viktigt är det att och ändå bidra på andra sätt när det går trögt i spelet? Jo, det svåraste är att stanna positivt och fortsätta att jobba och inte gnälla och inte söka den här chanserna, men stanna i våra grundspel. Som jag sa, vi har gjort bättre och bättre nu match för match. Så en annan sak vi har pratat om, att stanna konsekventa och bekväma och inte tycka att allt ska komma ska komma enkelt och för free, så fortsätta och ha kul. En häftig match mot HV väntar ju nu under tisdagen. Vad har du för känsla mot just HV efter de 3 tidigare mötena? Jo, jag tror alla 3 har haft ganska tajta matcherna och det brukar bli så ofta när 2 lag som är nära varandra i tabellen mötas att det är viktiga poäng på spel. Men det kommer tillbaka, som jag vill säga igen, att vi måste fortsätta med den här intensitet och spela tillsammans och konsekventa, och jag tror vi har varit connected mer, och det är enklare att spela när vi varandra nära varandra, båda i offensiv och defensiv zon.